Segerfirandet här i Malmö har nog bara inletts. Vi passar på att ge er höjdpunkter ifrån den här kvällen. Det finns en hel del att visa. Vi börjar med straffsituationen där Biskupović gör ner Tinnerholm. Straffen förvaltas utav Jo Inge Berget. 1-0 Malmö. 23 matchminuten när det målet görs. Det här är 24. Via Rakip går bollen fram mot Alexander Jeremijev som tar sig förbi Biskupović och placerar in 2-0. Tufft läge för Kalmar så tidigt i den här matchen och värre skulle det bli. Romario tog nämligen två snabba gula kort, först en jättekapning i mitten av planen och så den där dumma skallningen som innebar att brasilianaren visades ut. Och med en man mer så kunde sedan Malmö verkligen rinna ifrån i den andra halvleken. Först blev Rakip fälld, andra straffsparken i matchen. Det är Biskupović som orsakar den här också. Pavel Cibicki tog hand om straffen, säkert fram till 3-0. Erdal Rakip inblandad i flera av de här målen. Skulle sen också själv göra 4-0. Rakip ordnade ju straffen till Cibicki. Och här är det Cibicki som kommer runt och hittar in till Rakip. Som gör 4-0. Pricksäkert avslut. Det är från Malmö mittfältaren. Och det var inte färdigt där. Ännu mer skulle komma. Kingsley Sarfo byttes in. Han hade inte varit på planen särskilt många minuter när han får det här läget. Och rätt fullt enkelt smeker han in 5-0. Det är verkligen inte hårt det här avslutet, men det är ytterst välplacerat. Och det överraskar Kalmarförsvaret. Och plågan var inte över förrän Christiansen hade gjort 6-0 Malmö. Jeremijev med passning. Christiansen med målet. Efter det här så nöjde sig ändå Malmö. 6-0 alltså för det hemmalaget. Och betänk på att Kalmar varit väldigt formstarka under 3 raka matcher. Men allt gick på tok den här kvällen när Malmö vinner avsluten 17-5. Och alltså matchen väldigt, väldigt övertygande. Vi ställer frågan till